20 24 and sul rus är 80 cm lång, längden ökar med 5% per dygn. Hur lång är sul rusen efter 3 dygn? Okej, så ska vi titta. Har vi i ådern då, har vi 80 cm, multiplicerar den första dygn, 1,05. Andra dygn, 1,05 igen, tredje dygn, 1,05 igen. Ni får räkna på det sättet, eller förenklar jag den, 1,05 och skit till 3. Så räknar vi det. 80 multiplicerar med 1,05 och skit till 3. 92,61. Centimeter. Ja, varför 0,5? 1,05. Ja, den har ökat med 5%. Så från 100% till 105%. Om man ser så. Efter hur många dygn har längden fördubblats? Pröva dig fram, säger den. Ja, det kan vi väl titta. Så har vi 80 multiplicerat med 1,05 och skit till, det vet inte vi, så skriver jag det. Blir det fördubblats 160. Så 1,05 upphöjt till x. Det där vi både led med 80. Med 80. Så blir det 2. Dubbelt alltså. Så den som vi skulle räkna är att vi får 1,05 upphöjt till x. Så om jag tittar på 1,05 upphöjt till 10 först då, så har jag 1,6 redan, så det går inte. 20. Och då har jag 2,6 istället. Så om jag provade 1,05 upphöjt till 10, så fick jag 1,6. Någonting, cirka. 1,05 upphöjt till 10, 20 menade jag, så fick jag 2,6 istället. Så det måste vara mellan 10 och 20. Så provar jag 15. Därför vi skulle prova oss från ju. Ja. Så 1,05 upphöjt till 15. Förlåt. 15. Så fick jag 2,08. Kanske lite till. 14 då. 13 säger jag. Nej, det går inte. 14 kanske. Ja, eller 14,5. 2,02, det är ungefär 15. Det här nu då. Så, svar är B. Svar 15 till. Ni kan också använda naturligtvis 80 multiplicerat med 1,05 och skit till x, det vet inte vi. Likvärdigt 160. Så ni kan också gå till 160. Så om ni har 80 multiplicerar med 1,05 upphöjt till 15 nu då. Som vi hade. Så vi skulle få 166. Oj, det var alldeles för mycket. 160 skulle vi ha. 14 då. 158 istället. Så det är 15. Också. Cirka 15 dagar dygn. Äran dock har skrivit cirka 14 dagar dygn. Men ja, det får vi väl följa det. Och det skulle inte överstiga 160 i alla fall. Så okej, okay, det gör vi det. Därför 80 multiplicerar med 1,05 upphöjt till 14. Så fick jag 158,4. Sen har jag 80, jag multiplicerar 1,05 och skit till 15. Så fick jag 80 multiplicerar 1,05 och skit till 15. Så fick jag istället 166. Det är alldeles för många centimeter. Och det närmast, nu förstår jag hur de tänker. CM. Det närmast 120 är den här. Ja, det skriver jag det som är svar i min också. I våran. 14 din.
Evan Hardo. Precis. Vi ska ta bort där också. Så. Fjorton. Så. Och det är inte den här mer. Naturligtvis. 1,05 upphöjt till 14. Så fick jag 1,97. Eller 1,98. Jo, 1,98. Och det är närmare faktiskt. Ja, de hade rätt i där.